Tjena oss alla där ute i cyberrymden. Häromdagen så snöade det in en riktig tomte på en annan av mina filmer och började babbla på som bara fan om alla människors lika värde, som han naturligtvis inte stod för, men ändå vurmade varmt över. Han förstod nog inte riktigt vad alla människors lika värde faktiskt innebar. Eller gjorde han det? Det var svårt att veta säkert. Eftersom, trots att jag förklarade det gång på gång, så påstod han att nej, så är det inte, bla, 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 bla. Jag tänkte, klokast är nog att jag tar upp saken i en ny film. Alla människors lika värde. Vad innebär det egentligen? Ja, alla människor som är kloka nog förstår ju att alla människors lika värde inte finns, utan bara är ett dumt påhitt. För alla människor har väldigt olika värden. För många människor så finns det en människa med högst värde, och det är en själv. Ha? Låter det sannolikt att en själv har ett högre värde än övriga människor? Det är inte alla som känner på det viset. Men för många är det också så att det finns en liten grupp som har högst värde. Nämligen familjen. Man kanske har barn med högt värde. Man kanske har föräldrar, syskon, kanske en annan liten tight grupp familj som har ett högt värde för en. Mm. Och sen så finns det nära vänner som har ett högt värde. Nära vänner, låter det realistiskt att dessa har högre värde för de allra flesta än människor man inte känner, till exempel. Mm? Så är det nämligen. Och förutom nu då dessa nära släkt och vänner, så finns det vänner som inte är fullt så nära, men ändå vänner. De har också ett högt värde, men inte lika högt som de andra. Ja? Bekant. Där finns det som har ett hyfsat högt värde. Kanske inte ett jättehögt. Man kanske inte känner dem så bra. Man kanske bara är vänner på Facebook eller något sånt där. Men man tycker ändå att det där är en hygglig prick liksom. Mm. Ja. Och sen så finns det människor man inte känner överhuvudtaget. Men om man till exempel skulle se någon sån där människa bli påkörd av en bil, så kanske man inte bara skulle stå och skratta, utan man skulle kanske förhoppningsvis gå fram och försöka hjälpa en sån människa. Ringa till ambulans och såna där saker. Så de har då kanske ändå ett lite hyfsat värde för en, om man är humanist på något vis, va? Mm. Sen finns det människor man inte gillar av en eller annan anledning. Ha? Det kanske är människor som har varit elaka mot en, eller elaka mot ens barn, eller elaka mot någon helt annan. Man kanske har läst i tidningen att de är
pedofiler eller att de har sprungit omkring i Vetlanda och skurit 7 människor med kniv. Eller vad som helst, va? Människor som man inte gillar, de har inte något högt värde för en. Kanske är det rent av så att de har ett dåligt värde. Ja? Människor har olika värde. Man kan gå så långt att man tänker på människor som inte ens är födda ännu. Det är foster vi pratar om nu. Ett foster kan vara på väg att försvinna därför att kvinnan som fostret befinner sig i vill inte ha något barn. Så hon tänker göra abort. Och så finns det ett lika gammalt foster i en annan kvinna som också är på väg att dö. Men den kvinnan, hon vill ha barn. Det är det hon vill mest av allt. Har dessa två foster som kommer dö samma värde? Nej, faktiskt inte. Det har de inte. Därför att värde, det sitter där hos en annan människa, va? Den kvinnan som vill ha barn. För henne är ju det här fostret, det har ett högt värde för henne, va? Men hon som ska göra abort för att hon inte alls vill ha något barn. För henne så kanske fostret bara är jobbigt. Hon kanske tänker att vad skönt det ska bli att bli av med det här jävla fostret. Så kanske hon resonerar. För att man ska ha ett värde om man inte åtminstone värderar sig själv, så måste någon annan ha det där, känna ett värde för en, va? Någon måste känna ett värde för en människa för att värdet ska existera. Och det finns andra typer av värden. Det finns värde i samhället och lagen som är olika faktiskt. Vi har ju Hans Majestät Konungen och Hennes Majestät Kronprinsessan. De har ju enligt lag helt andra värden än alla andra människor här i Sverige. Så är det. Och det finns andra människor som också har det. Vi har ju de här diplomaterna. Diplomatic Immunity. Kommer ni ihåg den filmen? Dödligt vapen 2 tror jag det var. Kan ha varit Dödligt vapen 3. Jag är inte helt säker, men jag tror det var 2. Diplomatic Immunity. Andra värden än andra. Ha? Egna värden där. Speciella värden. Och sen har vi vissa människor som har ett helt eget värde vad gäller att få tandvården fixad här i Sverige. För en del människor så kostar det bara 50 kronor, vill jag minnas, att få sin tandvård. Medan vanliga svenskar kostar det kanske tusentals kronor för. Fastän de har arbetat i 50 år och betalat skatt. Ha? Så att så kallade papperslösa har ju då i samhället här i Sverige ett högre värde än vad de här andra svenska människorna har. Så är det. Så är det här i Sverige. Och vad finns det mer för värden?
olika värden. Är det kanske så att du lägger ett värde i att kunna föda barn? Det gör inte jag. Jag vill inte föda barn. Men jag vet att många människor gärna vill föda barn. Och många människor vill gärna bli föräldrar, även om inte det är just de själva som ska föda barn. Det finns för många ett högt värde i att kunna föda barn. Mm. Det där är ett värde som bara de som kan föda barn har. Mm. Eller hur? Visst är det så? Och ja, det finns ett annat värde man kan säga att kunna bli förälder överhuvudtaget. Och det finns naturligtvis ett värde i att slippa bli förälder. Så känner jag till exempel. Jag slipper bli förälder. Det ser jag som ett värde. Jag lägger ett egenvärde i det. Men vad finns det mer då? Ha? Man kan vara väldigt duktig på att räkna matte. Är det något att lägga ett värde i kanske? Man kanske är duktig på att uttala sig i tal och skrift. Det är också ett värde som en sådan människa har. Mm? Ja. Jag har nu radat upp fullt av olika mänskliga värden här som olika människor har. Och som man ser det att där är en människa som har ett högt värde för mig på grund av det och det. Och där, ha? Ser du, fullt av värden som människor och samhället ser. Ha? Är det inte så? Det kanske är så att man lägger ett värde i att inte bli solbränd om det är väldigt varm sol om sommaren. Och i så fall så kanske man lägger ett värde i att ha en mörkare hudfärg. Mm? För att slippa bli bränd helt enkelt. Det kan man också lägga ett värde i. Eller? Det finns många orsaker till att lägga värden i olika grejer hos människor. Och har alla människor lika värde? Nej! Vad är det för jävla trams? Det är precis som kommunismen där att värde, det är som kapitalismen, va? Att värde finns bara om någon ser värdet. Om någon anser här finns ett värde hos denna människan. Är det ingen som ser värdet så finns det inte. Och alla människor har inte samma värde. Mm? Var det svårt? Om det var svårt så skriv det inte i kommentarsfältet. För då är du så jävla dum att jag inte orkar käbbla om det något mer. Men om du tyckte att det var lätt att inse detta, då får du gärna skriva. För i så fall så skriver du antagligen en rolig kommentar. Ha? Och då har du ett högt värde för mig. Ska vi säga så? Badum.